Motala ström. Vi som bor här i Norrköping, vi ser ju strömmen bara. Men strömmen kommer från Motala. Vi tittar på en liten karta. Vid Vättern ligger Motala. Och där rinner strömmen ut och försvinner. Genom Roxen, genom Glan. Och ner till oss här i Norrköping. Och ni som tittade på min förra film, Vårflod i Finspång, fick också se lite bilder från industrilandskapet när vattnet strömmar förbi där. Det är ju en väldig vårflod nu. Och jag säger i den här filmen som kommer att det är det högsta vattenflödet på 50 år. Mycket uppgifter som cirkulerar om hur högt vattenflödet är. Nu har jag hört att det är det högsta vattenflödet på 30 år. Ja, men 30 eller 50 år kanske inte spelar så stor. Och vi som bor här i Norrköping och tittar på Facebook, vi får se massor av bilder från Motala ström i Norrköping. Vi överöses med bilder från vattnet som strömmar genom industrilandskapet. Så därför tänkte jag att jag skulle gå lite uppströms. Fiskeby, Skärblacka, Kimsta, en liten bit av Motala ström, inte hela. Men nu kör vi den här lilla filmen. Jag står vid järnvägsbron här, vid Fiskeby. Jag hör hur vattnet dånar i bakgrunden. Det är en väldig fart på Motala ström nu så här mot slutet av februari. De som går in i centrala Norrköping vid Motala ström har säkert lagt märke till att det är ett väldigt vattenflöde. Och det lär vara det högsta vattenflödet på 50 år. Som rinner genom Norrköping nu. Men någonstans kommer ju vattnet ifrån. Ja, från början kommer det från Vättern. Sen fylls det väl på vägen, rinner genom Roxen. Men jag tänkte gå och titta lite uppströms. Och nu är jag vid Fiskeby. Och här har Glan sitt utlopp. Strömmen försvinner ner mot Norrköping. Inte så dramatiskt här vid Fiskeby. Mesta vattnet går kanske genom kraftstationerna, skulle kunna tänka mig det. Så vi fortsätter till Skärblacka tror jag. Tittar till vattenflödet genom Skärblacka. Låter det spännande va? Nu spanar jag ut över Motala ström här i Skärblacka. Men var är det vattnet forsar fram? Vi får leta oss runt lite. Ska vi se om vi hittar kraftstationen. Någon dammlucka. Och se om det är en stor upplevelse att stå och se när vattnet passerar i Motala strömmar. Ner till Glan och vidare in till Norrköping. Till slut blev det lite dramatik här i Skärblacka också. Det är som en ö här. Och här släpper man vattnet runt. Och den här passagen är väldigt smal. Ser att vattnet forsar förbi träden här ute. Riktigt fint på den här lilla ön här. Vi fortsätter vidare uppströms bort till Kimsta. Får vi se om det är någon fart på vattnet där. Nu ska jag avsluta den här lilla expeditionen i Kimsta vid kraftstationen. Här kommer vattnet från Roxen, rinner igenom kraftstationen och bort mot Skärblacka. Kan höra hur vattnet dånar här nere så vi går ner till stranden här och ser om det är någon fart på vattnet här i strömmen. Och visst ser man att det är mycket vatten här i kraftstationen i Kimsta. Så jag tror centrala Norrköping är där man upplever det största skådespelet. Den här vårfloden. Så jag avslutar den här lilla expeditionen här genom att luta mig mot staketet här i kraftstationen i Kimsta.